Det är fan en smäll rakt på käften. Han rider rätt i ansiktet. Jag går. Det är alltid högerarmen också. Eller hur du bara... Då börjar du så här. Du ska slå... Så mobbad på... Sluta! Är det ingen som bryr sig? Jag bara står och blir slagen. Jag bara... Och så missar jag också två gånger i rad. När du står helt stilla. Var ligger det? Var folk man bryr sig inte. Man kollar mappen och bara... World of Warcraft abuse. Jag älskar ju att han bara använder höger handen. Ja. Får jag slå tillbaks nu? Ja. Vänta, stå still en gång, vet du. Ska jag stå still? Ja, stå still en gång så ser vi hur det ser ut. Vänta, så bara... slår dig i magen. Kolla vad jag... Fan, det ser ut som att jag bara slår hur hårt som helst. Men... Kommer du bara... Kommer jag göra en uppercut? Du slår mig i skrevet om jag står här. Nej, du får vara... Kom då, jävel. Men sluta. Kom då, nu ful jävel. Nej, nu får du hyla dig. Hyla dig. Oh. Det här var typ den vackraste fistfighten jag sett i hela mitt liv. Titta vad arg jag ser ut på. Kom hit då den jäveln. Vänta, vänta, jag ska gå och läcka mig. Du måste filma in det. Typ att jag bara går fram och smutsch. Vänta, jag ska göra cinematic. Okay, alltså ska man bara se dig först, alltså. Ja. Kom och slå mig. Alltså vad i helvete? Fuck you. Kom du. Jag vill inte. Så går man också. Jag vet inte ens hur jag kan åka med den längre. Nej. Nu går jag till Stormwind. De är åtminstone snälla mot mig. Det är min revenge från förut. Ja. Men så kul, det var så perfekt. Men det slog mig verkligen i ansiktet. Det var... Vänta, det är så. Det är så jävla vackert. Oj. Oj. Vad fan? Jag tar 40% mindre damage. Jaha. Ja, det hjälpte ju väldigt mycket mot en damage. Jävlar, du crittar det. Det är crittat. Jag undrar vad hon tänker att du slår mig. Han bara, det här är någonting jag gillar att titta på. Han sitter och bajsar på min fot typ. Aj. Smärta. Ja. Vackert.
Well.